har ju hjälp. Stå alla barnen. Klara, färdiga, nu gräver vi. Vi har haft en jättefin förmiddag här tillsammans med 36-åringar som har hjälpt till att gräva det första spadtaget i vår nya fina förskola. De verkar ju väldigt glada för att få gå på skolan. Ja, det är inte alla förunnat att få börja i en ny fräsch skola. Det var 20 år sedan sist vi byggde en grundskola i Kungälvs kommun.